Hej och välkomna tillbaka! Idag är det som sagt var dagen innan Lucia. Alltså dagarna går så fort, det är helt otroligt alltså. Ska ni baka idag? Jag ska baka idag. Har jag bestämt mig. Så får vi se hur det går. Nu har jag ju faktiskt tittat på en video. Jag vet inte om ni följer henne, hon heter Jonna Jinton. Hon är väldigt konstnärlig, går i ett med naturen. Hon är helt underbar. Följer ni inte henne, gå in och gör det. Alltså hon har, jag tror det är 5 miljoner följare. Och hon bor uppe i högre upp i landet. Jag vet inte, jag säger väl inte var hon bor någonstans, men hon bor uppåt. Det är väldigt kallt och väldigt snöigt och väldigt myggigt och allt vad det nu är för någonting. Men jag rekommenderar henne, följ Jonna Jinton. Hon som sagt var målar tavlor, de håller på och gör egna juveler, smycken. Ja, även ni kommer älska henne. Och vad var jag skulle säga? Och det jag vill säga med att när jag såg videon här nu när hon bakade sina lussekatter eller lussebullar eller vad man nu säger, så tog hon rågsikt istället för vetemjöl. Det vart liksom fel mängd. Så att det var lite matiga saffransbullar hon fick. Så jag ska försöka att göra rätt. Så får vi se. Att jag får inte glömma att jag ska köpa en russin. Min man tycker om russin. Jag har sagt att jag ska äta en lussebulle i år. Och den kommer jag göra utan russin. Men nog om det nu. Vi börjar och öppna kalendern. Då ska vi se. Nummer 12 har vi här. Så vi kör på den. Frågan är om det kan vara en liten snögubbe. Och så tar vi min favorit. Rises. Ska vi se om jag kan hitta 12. Där har vi den. Där. Vilken spännande kalender. Det vart en pokal. Oj, oj, oj. Och sen tar vi Ikea. Och då hittar vi att 12:an här uppe. Oj. Vad brutal jag är. Lättare sagt än inte där. Här har vi en... en vit choklad. Ska vi se om det var för någonting på den. Vaniljtryffel. Okej. Och sen kör vi den här. Där har vi 12:an. Se vad det står. Mjölkchoklad med flytande karamellfyllning. Det är gott va? Då ska vi se. Är ni laddade för att köra lite tris? Det är jag. Då ska vi se, då har vi 12:an här uppe.
Snön den knarrar, månen lyser. Inne i stugan det sitter och myser. Och även här var det en symbol. Då får ni hålla tummarna. Då blev det en mistel till. Ja, det var det. Då har vi en jultomte, en snöflinga, två hjärtan, två snögubbar, en tomteluva, två mistlar, två stjärnor och ett ljus. Det är lite spännande, eller vad säger ni? Jag hoppas att ni kommer tillbaka imorgon. För då är det Lucia. Och ja, jag vet inte. Ska ni gå upp och titta på TV imorgon bitti och se Lucia-tåget? Det ska jag. Om inte jag ser Lucia varje år så känns det inte som min födelsedag dagen efter. Så att det har blivit en, vad ska man säga, ett återkommande inslag. Ser jag inte Lucia, då känns det inte som en födelsedag. Så Lucia måste jag se, äta en lussebulle, dricka en kopp te, tända ett ljus. Alltså, ja, det måste jag göra. Men vi syns ju imorgon igen, eller hur? Ha det bäst allihopa. Hej då! Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Christ the Lord, the newborn King.